Vi är på väg till Linköping. Där vi ska gigga för isdeppen. Vi ser knappt ur bilrutan. För att det är så sjukt mycket... det regnar så mycket, det är helt galet. I bak så har vi två tjejer, man kan se dem lite här. Vi har Elin och vi har Helena. Grimma danstjejer. Är ni laddade? Som fan! Yes, trots regn! Trots regn! Alltså vi riskerar ju att det kommer vara typ två pers. Vi riskerar att mitt hår kommer ligga så här. Ja, men låt. Ja, vi får se. Det kanske bara är Linus som kommer stå i publiken. Men jävligt! Men vloggen är självklart med även fram till scenen. Shit, nu är det klockan här också. Det är lika bra att vi släcker lampan och fokuserar på vägen. För att det här är ett livsfarligt väder.